God morgon. Klockan är lite över 7. Jag har precis klivit av bussen och är på väg till skolan. Jag börjar inte först klockan 9, men antingen är jag 7 eller 9:45. Så att då får jag ta den tidiga bussen. Jag ska ut skolan och en lärare av min fick springa från ett möte för att öppna upp mig. För de har inte löst än om hur jag ska kunna komma in dit på morgonen. Och sådär, för att det är något larm man måste stänga av manuellt. Och de håller på och kollar om det finns någon som är där tidigt så att jag kan komma in. Jag har inte ätit frukost än, utan ni såg ju när jag gjorde en kaffe som jag har med mig. Jag har med mig macka, kaffe, flingor, liksom, så att jag kan äta frukost på skolan helt enkelt. Sådär. Så ja, vi ses när jag äter frukost. Då är jag på skolan, ska äta frukost. Jag har satt min telefon där så jag kan titta på YouTube. Så här har jag kaffe, den har jag läkt lite grann. Där. Sen så har jag här lite bär och sojgurt och flingor och så en macka. Så ska jag äta. Okej, jag börjar. Är det någon snor här? Jag ska sitta och äta och jag kommer att vara själv ett bra tag, men det är rätt nice. Så jag fick flytta mig till den enda våningen där det inte är någon. Det var nyss någon som städade här. Jag har gått nu. Jag är utanför mitt hemklassrum och jag kommer inte filma så mycket på skolan. Men nu är det så här, skolan har inte, eller lektionerna har inte börjat än. Så jag tänker att det är lugnt. Klockan är strax över 8. Jag börjar klockan 9. Jag har satt min kompis och ser när hon kommer hit. Så där kommer hon hit tidigt, så kanske vi kan gå upp till Espresso House. Det ligger ju precis bredvid bara, så att det är inte alls långt dit. Eller ska man bara springa upp skolan lite kul. Får se om jag filmar något mer under skoltid eller om vi ses efter skolan. Nu så har vi rast. Vi ska precis gå tillbaka till klassrummet. Det här är min kompis. Den enda som har gått med på att vara med på kameran någonsin. Så att därför så passar vi på nu. Men vi har haft rast i typ så en kvart. Så vi passade på att gå på stan lite och sådär, för att det är kallt. Och vi ville röra på oss lite för att vi har suttit i en och en halv timme. Jag har suttit i typ 2 timmar. Vi har gått igenom så här datorn och olika program och så. Och det ska vi fortsätta göra. Och sen tror jag att vi slutar efter lunch. Vilket är rätt nice. Men min buss kommer inte förrän 4. Så att vi får väl typ... Du får ju stanna med mig så länge det går. Och sen får vi typ gå på någon restaurang eller någonting. Eller bara gå på stan. Så igår fick jag typ så här 17 000 steg bara utav att så här gå runt. Så att då släpper jag gå och ta en promenad när jag kom hem. Så att kanske lyckas med det idag också. Men nu måste vi gå på lektion. Nu ser jag slutet av skolan och är på väg till bussen. Och så i slutet av skolan så, liksom så här, gick vi runt på stan och skulle göra massa utmaningar och sånt. Inte riktigt som jag gjorde igår, för att då var vi grupper så här, 1, 2, 3. Nu var vi bara så här, 1 för sig, så här, 1 handel, 1 för sig, ekonomi, hand, eller ekonomi 1 för sig, liksom så, här, så att alla klassvis gjorde. Så, här, så att vi har sprungit runt på stan och jag har liksom klackar så jag har typ skavsår överallt.
Sara, jag är på väg till bussen nu. Så ska jag stå där i 20 minuter och vänta innan jag kan åka hem. Så jag är skittrött och ska träna när jag kommer hem. Inte alls så jättekul. Men jag har gått mitt eget mål idag, så att jag behöver inte ta en promenad i alla fall, utan jag behöver bara träna lite. Jag funderar om jag ska börja träna ben igen, så här lite styrka. Jag gjorde det förut, men nu gick upp så mycket muskelmassa, så nu försökte jag gå ner det. Nu vill jag typ bygga upp lite igen. Jag vet inte, jag kan verkligen inte bestämma mig, så att vi får se hur jag gör. Men nu ska jag se, jag ska åka buss och så ska jag väl typ äta lite frukt och sådär. Det är en ny dag. Jag är på väg från stationen till skolan. Jag filmade ingen mer igår, för att igår på eftermiddagen så dels så fick jag lite ångest för att jag inte orkade träna på kvällen, för att jag dels hade klivit upp så tidigt och hade gått så mycket. Och sen så, jag vet inte, jag hade typ lite hemlängtan, eller vad man ska säga, efter typ mitt gamla liv eller min så här gamla vardag, om man säger så. Det är inte så att jag så här ens överväger att byta tillbaka till mitt första val av gymnasium eller så här byta gymnasium. Alltså så här, nej, jag trivs jättebra här. Men alltså så här, alltså det är som om man typ sover borta i några nätter. Efter typ någon dag kanske man längtar hem och sen så går det över. Jag känner mig lite ner idag också, men jag tror att bara jag så här äter frukost och sådär så blir det bättre. Klockan är strax över 7. Jag kommer in till skolan 7:15. Eller ja, det är då så larmet är av så att jag kan komma in. Och sådär. Men jag tror att typ så här espresso också är öppet. Så att jag tror att jag kan gå in dit tills det öppnar. 5 hours later. Jag är nu hemma. Det var inte att jag filmade när jag är på skolan. Det fanns inte så mycket att filma och liksom ingen tillfälle att filma. Så jag är hemma nu. Vi fick sluta lite tidigare. Och så var mamma och pappa i stan då så att de kunde hämta mig. Så jag ska vänta flera timmar på bussen. Men det har kommit ett paket. Jag har beställt från Nelly. Så jag tänkte visa er vad jag har köpt. Jag funderar vart jag ska ställa kameran så att ni ser. Ja. Jag sätter er där. Så sätter jag mig på golvet. Så gör vi. Ska vi se här. Och det här kommer bli... Det här är till en kommande video. Men jag tänker att det gör ingenting om jag får se. Det är lite spoilers här. Först kan jag få se det som inte är till en video. Och det var bara för att om man kom upp i en viss summa fick man fri frakt. Och jag var jättenära den summan, så att då tyckte jag att då kan jag lika gärna göra det. Och då köpte jag en mössa. Det är inget samarbete, utan jag köpte de här sakerna själv. Och då så klickade jag hem den här jättefina lurviga mössan. Det är så här leopard och sen jättemysig. Kan man kan ha den här. Där. Den är jättegullig. Och så jag måste nog köpa en ny jacka snart, för att min vinterjacka är, eller så här vinterkappa, jag brukar ha den alldeles för stor och sådär. Så, och sen så den höstjackan jag har är sen 6:an, så att jag behöver en ny. Och då tänkte jag köpa en svart. Och annars också alltså till typ svarta kavajen och till mitt svarta linne. Så var det här jättefint. Så där, jag tycker den är, ja, den tycker jag är jättefin. Så den är jag väldigt nöjd med än så länge. Sen så den andra grejen, och det är det som är till en kommande video. Det en förpackning i förpackningen. Det är en brun utan sol. Det här är från ett märke som heter Bronza. Och det här är inget samarbete som sagt. Och det här är samma, det är färg Natural Bronze. Och det är samma som Bianca Ingrosso har. Hon brukar bli spraytannad i den här färgen. Men... det finns inga salonger här, det är svindyrt och jag är inte så bra på spraytan själv. Så att därför köpte jag deras bruntan sol istället, så att det kommer komma en video när jag testar den här bruntan solen. Så att då kommer ni få se om den är värd pengarna eller inte. Och den kan man köpa både på Bronzas egna hemsida eller på Nelly. Men
Jag hade så här studentrabatt på Nelly. Så då gick jag på Nelly och köpte den där. Och så fick jag en fin mössa också. Så att, liksom, för mig var det bättre att ta på Nelly. Men ni kan gå in på Brons om ni vill. Det gör ni precis som ni vill. Jag ska nog ha den här när jag går ut och går sen. För att jag tänkte ta en promenad. Det blev inte att jag tog en promenad igår för jag hade fått så många steg redan. Men jag har inte fått så pass många steg idag. Och sådär. Sen så skulle... Jag tränade ju inte igår för att jag var för trött. Så jag tänkte träna idag. Men jag tänkte inte göra någon såhär... Typ high impact. Utan jag tänkte ta någon såhär low impact och göra det. Och jag vet inte om det är bättre att göra det nu på en gång, så har jag det gjort. Eller om jag ska vänta och se, för att jag har jätteont i huvudet och sådär för att jag kliver upp så tidigt och så. Så att jag vet inte om jag ska vänta och se om det går över eller om det är smartare att göra det nu på en gång. Vi får se helt enkelt. Nu så har det gått några timmar. Jag har vilat lite för att jag är så himla trött. Men jag ska nu gå ut och gå och jag har då bytt om till... leggings, klasströja och sådär. Alltså jag tycker att det är iskallt. Jag har fortfarande fönstret öppet för annars blir det jättevarmt. Men just nu så är det iskallt så att jag är så här påklädd och så. Jag ska ta min nya mössa också för den är ju så varm säkert. Jag har inte haft den liksom när jag har varit ute så jag vet ju inte exakt om hur varm den är. Men jag antar att den är väldigt varm. Så jag tänker att jag ska ta en promenad nu som sagt. Och jag tänker inte ta en sån här lång promenad på så här en timme. Men jag tror i alla fall att det tar ungefär en halvtimme, 40 minuter, något sånt att gå. Och sådär, som sagt, jag orkar inte ta den långa promenaden och sådär. Och vi har ju också, alltså, själva skolan, den är såhär, det är inte liksom en skolbyggnad. Utan det är liksom en byggnad där man hyr olika rum liksom. Så att det är andra företag som också är där. Och då så är det så att då är det massa trappor. Och vi är på högsta våningen och sen så är mitt skåp på fjärde våningen. Och sen är matsalen på nedervåning, eller på första våningen. Och sen så liksom brukar vi gå ut ibland på rasterna. Så att det är väldigt mycket springa ner för trappor. Och sen brukar vi gå lite på stan också. Så att jag har gått en hel del idag. Och sen så har jag klivit upp tidigt så jag orkar inte gå så mycket. Och sen så tänkte jag också köra, eftersom att jag inte tränade igår när jag egentligen skulle ha tränat. Så kör jag en low impact cardio idag. Och sådär. Och sen så har jag möte med stora syster senare ikväll också. Jag har nu precis blivit klar med promenad och träning. Och jag är lite stressad. För att jag ska äta middag nu. Och om 20 minuter så ska jag ha möte med stora syster. Och jag har ingen biologisk stora syster utan det är på tjejzonen. Så att ja, det är lite halvt stressigt just nu. Men till middag så är det sallad och korvstroganoff med ris. Men ja, jag ska nu titta lite på YouTube, äta det här och sen så har jag möte med stora syster. Det här är nog gott. Det är kokoskanderade mandlar och sen är det nog... Det blev ingen möte med stora syster idag. Jag vet inte varför, hon dök inte upp. Så att... ja, det blev ingenting. Så jag får väl se då om jag ska börja kanske redigera den här vloggen och sådär, så att jag inte har sådär superduper mycket att göra helgen. För att i helgen så ska jag också, dels ska jag filma lite annat, sen så vill jag också kunna sova. Jag har massa kliv upp så tidigt de senaste dagarna. Men sen också så, min pappa fyllde år nu i veckan och då så ska min farmor och farfar, min gammelmorbror och gammelfaster ska komma hit och fira honom. Och så imorgon lördag, för på söndag så är det som hon kommer hit och på lördag så ska jag då baka. Eftersom att det är jag som är liksom bagaren i familjen så ska jag baka en red velvet cake och sådär. Men nu så har jag hållit på och läst på jättemycket medan jag har suttit. Det har ju snart gått en timme. Vi har en timme att prata och nu har den timmen nästan gått utan att vi har liksom pratat. She didn't show up. Säkert dök upp någonting och ni kunde inte skriva. Det var någon anledning. Så blir det ibland. Det är lugnt, det går bara att boka om.
Men jag har suttit och läst jättemycket om så här hur man ska få sin mens tillbaka. För att jag har inte haft mens på ett år och jag vill ha tillbaka den. Alltså det är ju så här, det är inte så att jag vill ha mens så, men jag vill ändå ha tillbaka den för att det är liksom så här, det kan alltså så här att man har sån där dålig hormonbalans, förstör ju skelettet och allting. Och så där, så jag läste på lite om vad som är bra att äta och så det står så att man ska ha mycket bra fetter och helst ska man kanske dricka någon typ av multivitamin. Det gör jag, men det har inte jag gjort nu på några dagar för att jag har ju en Enjoy-vitamindrickan. Det är inte jag kunnat druckit på några dagar nu för att jag liksom har ätit frukost på skolan. Och då har det inte blivit att jag druckit den. Men jag får försöka och lägga till den till kanske typ middagen eller någonting. Så att jag försöker få i mig den. Och sådär. Sen även så är det mycket med så här stress och sånt. Så att jag måste försöka verkligen att så här meditera, så att ta det lugnt. Och sådär och inte vara så stressad hela tiden. Och liksom verkligen försöka att få tillbaka den. För alltså jag vet inte riktigt snart vad jag ska göra. Så att, ja. Jag som skulle redigera och sådär. Det blev inte så. Men istället så blev det att jag och mamma tittar på Helene Torsgården och Ida Warg. Och eftersom att det är fredag så blir det lite vattenmelon. Och lite linschips och linsbågar. Och jag såg idag när jag tittade på Vendela Nilsson att tydligen så finns det så här bönbollar från OLV. Jag hade ingen aning om. Det måste jag köpa nästa gång. Jag undrar varför jag pratar tystare. Det är ingen som typ sover eller något. Men ja, vi ska fortsätta titta. Då har vi tittat på Ida Warg och Helene Torsgården. Klockan är snart 9 och jag ska stretcha, ta bort sminket och gå och lägga mig. Alltså jag är så himla himla trött. Så ska jag sova riktigt riktigt länge imorgon. Eller jag ska sova till typ 8. Om inte jag somnar om och sover till typ 12. Så det är så här, I'm open for it. För jag är så trött. Men jag måste redigera imorgon och baka. Men sömnen går först. Det är så här, hinner jag inte baka imorgon eller hinner inte redigera. Det är så här, då är det inte hela världen tycker jag. Det är så här, då blir det fler dagar då jag kan göra det. Det är liksom, då kanske man tycker det. Ja, men om ni får besök på söndag. Man bara, ja, vi har färdigt bakat också. Eller så får jag göra något mindre komplicerat. Det är så här, jag tar min fysiska hälsa först. Men det var allt för den här videon. Glöm inte, var dig själv, var unik, var en diva, tandiva.